Hej! Idag så blir det en nästan live igen. Det är så långt emellan olika saker här i Jämtland. Nu sitter jag ute. Man kan höra bilarna i bakgrunden. Hör ni? Dit går vägen till Norge. Det är vackert väder idag också. Och när jag sänder den här filmen, då är det den 19 maj. Söndag den 19 maj. Den 17 maj så är det Norges nationaldag. Min man sjunger i Årekören. Så igår var Årekören i Norge och sjöng. Och i Norge så är det en riktig fest. En riktig folkfest på deras nationaldag. 17 maj säger de. Alla klär sig i folkdräkt. Jag har faktiskt också en folkdräkt. Och det berättar jag i en film. I beskrivningen så länkar jag till min film om min folkdräkt. Och det var faktiskt min mormor som sydde den. Vad ska jag göra idag? Först så tänkte jag visa när jag åkte upp med sittliften. Sista helgen det var öppet. Bara för att jag tänkte visa hur det ser ut. Sen tänkte jag visa årets gulligaste lilla sagohus. Och sen ska jag åka till Karolinermonumentet. Sen ska vi ta lite söndagsfika också. Så det blir en blandning utav söndagsfika och promenad idag. Jag tänkte prata om hur jag gör för att inte bli stressad till exempel. Fint väder idag. Ni ser. Det är vita fluffiga moln och det är blå himmel. Det är 22 grader kanske. Det tycker jag är favorittemperaturen. Jag ska fästa kameran i backspegeln så kan jag visa vägen till Karolinermonumentet. Det är bara 3 kilometer dit. Ofta när man är ute och promenerar i Köping till exempel, då är allting platt. Här är allting backigt. Det är backar överallt. Så man får motion och lite puls när man promenerar. Nu ska jag sätta mig i en lift. Jag ska visa hur man kan åka upp i en lift. Men jag ska öppna fönstret här. Va? Det är lite väl skakigt. Jag ska visa hur det ser ut. Nu åker jag upp i liften. Jag ska åka ner med den här liften också. Det är i slutet av säsongen. Jag tänkte visa hur fantastiskt fint vi har det här uppe. Här kommer det sådana som åker lift. Det blåser ganska mycket. Men jag tänkte ha fönstret öppet. Här bakom mig ser man utsikten. Nu ska vi se om vi ser några skidåkare. Det här är en sittlift. Här är en liten puckelpist. Men det är i slutet av säsongen. Jag bor i Duved i en skidort. Och det är bara 1,5 kilometer till backen. Och då kan man åka lift upp och åka skidor. Det här är en 6-stolslift. Så det kan sitta 6 personer samtidigt. Och bakom mig ser man en hisnande utsikt. Helt fantastiskt. Idag är det inte jättemycket folk här. Jag tror att det är väldigt många fler på Åreskutan. Och de var så snälla så jag fick åka upp med liften. Fast jag inte åker skidor idag. De har byggt om liften. Så jag vet inte riktigt hur jag ska hoppa av.
Jag kanske ramlar, det kanske är jättehalt. Jag kanske måste hoppa jättelångt. De här brukar man kalla för kidsen. Kid är ju barn på engelska. Och kidsen, de hoppar i de här stora hoppen i backarna. Vi ska se om vi kan se några kids som kommer. Där hade vi en som hoppade. Vi ska se om det kommer. Oj, det kommer en lift i vägen. Nu ska vi se, här kommer han igen. Här hoppar de och här finns det olika saker man kan åka på. Här kommer en som åker snowboard. Hopp! Här kommer en till som åker snowboard. De vet inte att jag filmar. Det är nog läskigt att hoppa även om man hoppar ganska lite. Vi närmar oss, det är en ganska lång bit upp. Det är många liftstolpar. Här börjar vi närma oss toppen lite granna. Här är det ganska branta backar. Där är slutstation. Och den här backen är ganska brant faktiskt, fast den inte ser ut att vara så brant. Vi ska se om jag lyckas att hoppa av. De har byggt ett nytt hus där uppe och jag har faktiskt aldrig åkt. Den här säsongen har jag inte åkt i Duved. Här uppe på det fjället brukar det vara ganska mycket, där brukar det vara ganska mycket renar som betar. Här åker de slalom, de svänger och jag vet inte hur många utav er som åker slalom. Och där ska jag hoppa av utan skidor, så jag hoppas att det funkar. Och här ska jag hoppa av snart. Det blir intressant. Jag hoppas de har koll på mig. Oj, oj, oj. Här kommer det bli lite halt. Jag stänger av en stund. Det gick bra, men tydligen kan man inte fälla upp den här luckan, så det är lite repigt. Här borta ser man hela fjällvärlden. Det är en fantastisk utsikt härifrån. Här går en elledning, så det är ingen backe. Och där nere är Indalsälven. Så det är nästan som att åka karusell. Och här ser man hela fjällvärlden här bakom. Vi har runda fjäll. Det är inte som berg som är lite spetsiga, utan fjällen, de har blivit rundade utav inlandsisen. Nu var det en som åkte upp i t-shirt. Det är lite för kallt för att åka t-shirt. Men de flesta som jag möter har skidor och mössa och hjälm och skidglasögon. Snart kommer jag närma mig här nere där jag ska hoppa av. Och jag tror att det går bättre att hoppa av där nere än här uppe. Eller jag har velat åka med den här liften med er väldigt många gånger. Nu närmar jag mig avstigning. Där står det en massa skotrar. Och inte så mycket bilar på parkeringen. Nu ska vi se, nu kommer snart luckan att öppnas. Tack så mycket! Här ser ni att det är ganska moddigt i snön. Man brukar säga att det är moddigt när man sjunker igenom. Och den här snön brukar man kalla för sockersnö nästan. Därför att det är som strösocker. Eller pärlsocker kanske. Hej då från liften. Här har vi Åre kommuns gulligaste hus. Det är Ullån som forsar ner. Och så finns det en liten stuga. En riktig sagostuga som ligger alldeles vid Ullån. En helt fantastiskt söt liten stuga som väldigt många stannar och fotograferar. Jag har stannat på en bro vid E14. Den här ligger ungefär 6 kilometer från där jag bor.
Ja, då kör vi. Då åker vi till Karolinermonumentet. Hej! Idag ska vi ge oss iväg på en tur igen. Här har jag bilnycklar. Starta bilen. Det är jättevarmt idag. Ja, då kör vi. Startar. Backar. Idag så är det jättevarmt. Jag har fäst kameran i backspegeln. Så det är ingen som håller i den. Utan jag ser i backspegeln och jag ser bakåt och jag ser överallt. Och så tittar jag framåt på vägen. Så det är ingen fara när jag kör. Jag ska ta med er till Karolinermonumentet idag. Karolinermonumentet, det står där till minne utav de karoliner som omkom här. Jag ska läsa så att det blir riktig fakta. Men när Karl den XII hade dött, då skulle Armfeldts trupper återvända till Sverige. Då gick de här i Åredalen. Och på vintern, jag tror det var runt nyår, då skulle de passera här. Alldeles här alltså, där jag bor. Och det blev så fruktansvärt kallt den natten. Så att det var uppåt, eller neråt kanske man ska säga. Det var neråt 40 grader kanske. Kallt, eller kallare. Så att det var nästan 3000 soldater som frös ihjäl. De hade bara sina sommaruniformer på sig. Och när det då blir så fruktansvärt kallt, och sen hade de redan vandrat ganska mycket och ganska länge. Och då, ja, så de frös ihjäl. Så när de har byggt alla de här små husen här och bygger grunder, då stöter man ofta på ben, alltså skelett ifrån gamla karoliner. Man får vara försiktig när man ska bygga hus. Nu börjar verkligen träden slå ut. Så där, nu är vi framme. Ska stänga av lyset. Så. Ska gå ut i bilen. Det är så varmt. Och ändå är det kanske bara runt 20 grader. Okej. Här finns det lite information. En otroligt vacker tavla. Här finns en informationstavla alldeles vid Karolinermonumentet. Vi ska se vad det står här. Här uppe så står det att fälttåget 1718 till 1719. Armfeldts karoliner. De gick alltså från Duvedskans till Handöl. Och man kan se, här kan man nog läsa hela historien om karolinerna. Ni ser vilka vackra teckningar och vilken vacker tavla. Här är det kallt. Här syns det hur de är beväpnade. Här är det en artillerist, en grenadjär och pikanerare. Det är den som har en sån här lång stav. Sen har du musketerare, de skjuter med musköter. Här har du en kavallerist och en fotsoldat. Här är det kallt. Ni ser. Otroligt vacker tavla. Här är en informationstavla. Armfeldts karoliner.
Okej, jag läser högt. Fälttåget 1718 till 1719. Slaget vid Poltava år 1709 resulterade i att Sverige tappade besittningen över stora landområden. Karl XII bestämde sig för att inta grannlandet Norge. Genom anfallet ville man tvinga den dansk-norska kungen Fredrik IV till stora eftergifter vid kommande förhandlingar. År 1718 samlades en armé på omkring 10 000 man i Åredalen under befäl av general Armfelt. Armén skulle inta Trondheim. Efter Karl XIIs död vid Fredrikstens fästing blev alla svenska trupper i Norge beordrade till återtåg till Sverige. Återtåget slutade med en katastrof då 3000 man frös ihjäl på gränsfjället mellan Tydal i Norge och Handöl i Sverige. Totalt dog omkring 3700 man. Den jämtländska armén bestod till 2/3 av finländare och av dessa dog ungefär 2000 man. Uppemot 1000 jämtar dog under fälttåget. Här har vi den trekantiga karolinerhatten som soldaterna hade på sig. Man kan se på de här bilderna också att de har den här karolinerhatten på sig. Nu ska vi gå upp för en trappa. Här är trappan upp till Karolinermonumentet. Den ser ganska brutal ut. Det ser ut som den fortsätter ända upp i himlen. Men det gör den inte. Okej, då går vi. Trappan som går upp till himmelen. Det är väldigt långa steg. Så att det är lite klurigt att gå. Det är som att gå rakt upp i en blå himmel. Det blir en ganska bra utsikt där uppe också. Jag tror att de brukar ha ett rep i de här. Men de har kanske inte, de kanske tar bort repet under vintern. Ja, jag går. Idag får ni följa med mig till Karolinermonumentet. Jag ska visa hur hög trappan är uppifrån. Det ser tyngre ut än vad det är. Ser ni bakom mig? Fortfarande snö på fjällen. Sådär. Nu är jag på kullen. Indalsälven som vanligt. Millesgården. Mullfjället. Indalsälven och Renfjället. Och här bakom mig så har vi Karolinermonumentet. Vi går fram och kollar. Här är Karolinermonumentet. Ett monument för de karoliner som stupade 1719. Här lägger de fortfarande lite blommor. Där står det 1719 års karoliner av fosterlandet. Ska gå runt och se om det står något mer. Jag tror faktiskt att det där är gamla kanoner. Och kanske det här också är gamla kanoner. Kan det vara så? Jag har för mig att jag har hört det.
Där borta, ska se om det går att se. Där är det lite vitt. Där borta ligger Sylarna. Och här går Indalsälven mellan träden. Man hör hur det brusar. Det är mycket smält vatten. Det här är en bra promenad att gå hit och titta på Karolinemonumentet. Här finns det maskrosor. Ganska häftigt. Och där går E14 mot Norge. Jag går på den här lilla stigen. Det är väldigt vackert här i Jämtland. Igår gjorde jag faktiskt en hyllning till Jämtland där min man spelar munspel. Jag länkar den här nere. Vi har en slags nationalsång här i Jämtland som heter Jämtlandssången. Och det är Wilhelm Pettersson Berger som har tonsatt den. Och i den här filmen så har jag med när min man spelar munspel. Jag kanske lägger till honom i den här filmen också. När han spelar Jämtlandssången. Så där, då ska jag börja och gå ner för trapporna igen. Det var inte så jobbigt att gå för trapporna. Det var det inte. Men det ser ju väldigt långt ut när man tittar så här. Så ser ju trapporna väldigt långt ut ner. Nu ska jag åka till ICA i Duved och handla. Och jag håller även på att olja möbler idag. Möblerna, våra utemöbler är väldigt torra. Så jag ska åka till ICA, handla mjölk. Och sen så ska jag olja möbler. Sen ska jag faktiskt åka till Östersund igen. Därför att idag så är det något väldigt speciellt. Det är spring meet, alltså spring meet. Vårmöte skulle man kunna säga. Och då kommer det gamla bilar ifrån 50- och 60-talet ifrån hela Jämtland och kanske stora delar av Sverige. Igår så var det en karavan här på E14 in mot Östersund med blankpolerade bilar. Men det är väldigt mycket folk i rörelse och det är väldigt mycket fester och så. Så när det är såna här som jag kallar det röriga helger, då åker jag in till Östersund ifall det händer något. Jag har ju trots allt en 17-åring i stan. Så jag åker in och sover i Östersund i natt, så är jag nära om någonting händer. Jag är en riktig hundsmamma. Vi ses snart igen. Nu ska jag gå ner för trappan. Whee! Här har vi exempel på en gärdsgård. Så här ser en gärdsgård ut. Ett riktigt hantverk. Nu har jag kommit hem. På ICA när jag var och handlade så köpte jag mjölk. Och jag köpte juice. Och plastpåsar på rulle. Och sen köpte jag en glass. Den här glassen heter Euphoria. Ungefär som Loreens bidrag när Sverige vann Melodifestivalen. Den låten heter ju också Euphoria. Men den här har jag aldrig smakat förut. Det ser ut som det är hallon i den. Den heter Pink Lemonade. Ska se hur den ser ut. Så ser den ut. Det verkar vara vit choklad och
någon typ av rosa prickar. Kan det vara det som är hallon? Ja. Många frågar mig om det är dyrt att bo i Sverige. Den svenska kronan är inte så hög just nu, tror jag. Så många turister tycker faktiskt att det är billigt i Sverige. Om ni skulle köpa en sån här glass, ni som inte bor i Sverige, så kostar den här 31 kronor. Jag vet inte vad kronan står i idag, men jag brukar säga att kanske 10-11 kronor på en euro. Så kanske det är just nu. Så 31 kronor kostar den här glassen. Vad skulle den kosta om jag köpte den någon annanstans? I ett euroland, kanske 3 euro? Kan det stämma? När jag var på Karolinermonumentet så hade jag tänkt fika lite mer. Och jag hade med mig min termosmugg. Men jag glömde termosmuggen i bilen. Och sen är det ju mycket godare att dricka kaffe tillsammans med glass. Om man ska köpa en glass och undra vad det finns för olika sorter, så brukar man säga, vad finns det för olika smaker? Det finns vanilj, choklad, pistage, citron. Det finns många olika sorter. Kaffe kanske. Så det finns många olika smaker på en glass. Jo, jag har köpt ett par solglasögon. Men det här är läsglasögon. Så det innebär att jag ser ganska bra vad ni skriver i chatten och när jag sitter och jobbar med datorn fast jag har solglasögon på mig. Solläsglasögon. Det är perfekt tycker jag. Jag måste visa det bordet som jag har oljat in idag. Jag ska olja in alla stolar också, men det kanske jag inte hinner idag. Här är bordet som jag har oljat. Det här var alldeles vitt, alldeles torrt. Det såg ut ungefär så här. Hela bordet såg ut ungefär så där. Och när jag oljade in det så blev det den här färgen. Och den här stolen har jag oljat. Man ser att det är lite spräckligt här. Jag har inte hunnit olja där. Men jag ska olja in alla stolarna. Och kanske man måste olja bordet en gång till. Jag tycker att människor slänger för mycket bra saker. Det är mycket prat om miljön och att man ska vara rädd om miljön. Och en sak man kan göra är ju att ta hand om de saker som man har. Så istället för att köpa nya utemöbler så är det ju bra att ta hand om de utemöbler som man har istället. Jag hade tänkt att jag skulle prata om stress, sa jag. Just nu i maj så är det lärarnas värsta tid. Därför att vi ska sätta betyg. Och vi måste rätta alla prov och betygen ska vara så rättssäkra som möjligt, säger man. De ska vara rättvisa och rättssäkra. Det betyder att samma elev ska egentligen få samma betyg av alla lärare i hela Sverige i det ämnet. Man får inte ge glädjebetyg, alltså ge betyg som är högre än vad eleven har presterat. Det menas med rättssäkert. Och väldigt många är stressade. Och jag upplever att väldigt många människor är stressade överhuvudtaget. Och då brukar folk fråga mig, varför är inte du stressad, Marie? Vad gör du? Nu kommer jag tillbaka till hjärnan. Jag älskar hjärnan. Jag pratade om visualisering i en söndagsfika. Och man kan faktiskt visualisera bort stress på ett sätt. Jag tänker så här, att i min hjärna så har jag fullt med lådor. Det är en hel lådvägg. Och i varje låda så finns någonting som jag ska göra.
eller någonting jag tänker på. Om lådorna är helt stängda, då tar de ingen energi. Då är de stängda och jag tänker inte på dem. Men om en låda står lite öppen, då tänker jag ju på den ganska ofta. Och då tar den energi även fast jag inte gör någonting åt det. Till exempel så skriver ju jag böcker samtidigt som jag är lärare. Och det skulle ju jag kunna bli stressad av. Jag har ganska många deadlines på Liber. Jag ska skriva de texterna, jag ska göra de övningarna, jag ska göra de hörövningarna. Jag måste korrekturläsa, måste göra väldigt mycket saker. Men min Liber-låda, den är helt stängd ända tills jag sätter mig och jobbar med den. Om den skulle vara öppen, då skulle jag kunna bli stressad av de här deadlinesen. Men jag kan ju inte göra någonting åt det förrän jag sitter och jobbar med det. Och då har jag fullt fokus. Många som är stressade, de har väldigt många lådor öppna. Och då tar de energi fast man inte kan göra någonting åt det. Jag har ju till exempel en syster som är ganska sjuk. Hon är schizofren. Jag skulle ju kunna bli jättestressad av det. Hon vill hela tiden att jag ska komma och hälsa på. Men jag kan ju inte det. Så därför måste jag stänga den lådan ända tills jag åker ner till Köping och hälsar på henne. Jag kan även aktivt jobba med den lådan genom att jag skriver vykort till henne. Hon tycker inte om att prata i telefon, men hon tycker om att få vykort. Så då öppnar jag lådan med min syster när jag skriver ett vykort till henne och när jag åker ner till henne och hälsar på henne. Men om den lådan skulle stå öppen lite hela tiden, då skulle jag känna en stress över att jag inte hinner med min syster. Men eftersom jag bor 65 mil bort, 650 kilometer bort, så kan ju inte jag kan inte göra någonting åt det. Och därför måste jag stänga den lådan, annars blir jag stressad. Samma sak när jag ska rätta prov. Om jag tänker hela tiden, jag måste rätta för klass 7, klass 8, klass 9 för gymnasiet och låter de lådorna stå halvöppna, då tar de energi fast jag inte kan göra någonting åt det. Så jag blir trött och stressad även fast jag inte kan göra någonting åt det. Så om man kan stänga lådan, om jag tänker så här, jag måste rätta. Ja, men jag kan inte göra det just nu. För just nu kanske jag lagar mat. Då stänger jag den lådan. Och då tar den ingen energi. På det här sättet så blir man ganska medveten. Man är närvarande istället. Man är närvarande i de saker man kan hålla på med och de som man håller på med. De saker som man inte kan hålla på med därför att man sitter ju inte och rättar. Jag är inte nere i Köping hos min syster. Om man kan stänga de lådorna så blir man inte stressad av dem. Men det här är en övningssak. Man kan göra så här. Man kan visualisera och så kan man skriva Jeanette, som min syster heter, på en låda. Och så ser jag mig själv stänga den lådan. Hjärnan tycker om visualiseringar. Och på så här sätt så kan man faktiskt lära sig att stänga lådor. Det här går inte snabbt att lära sig att stänga lådor. Utan man får jobba med det under ganska lång tid. Men om ni får en tanke som stressar er. Så här, jag måste göra det här. Ja, men du kan inte göra det just nu. Så blunda. Se att det står det namnet på den lådan och så stänger ni den. Och sen får inte den ta energi förrän ni kan öppna den och ägna 100% åt den lådan. Så jag brukar säga, jag är inte stressad. Jag har all tid i världen, men jag kan bara göra en sak i taget. Och då öppnar jag just den lådan som jag kan jobba med just då.
Mitt motto är: du har all tid i världen, men du kan bara göra en sak i taget. Sen när man har gjort just den saken så ska man tänka några gånger: vad bra jag var, vad skönt att jag har fått det här gjort. För om man ger sig själv feedback, om man ger sig själv beröm, då skapas oxytocin, serotonin och dopamin i hjärnan som är superbra hormoner. Och det minskar också stressen. Det var tipset om mitt lådsystem. Nu måste jag äta den här glassen innan den smälter. Vi syns om ett tag. Jag använder en app som heter Flora Incognita. Där kan man identifiera växter. Man tar kort på de växterna som man inte vet vad de heter genom att trycka på den där blomman. Sen tar man kort på den blomman som man vill ha och sen kommer det en massa fakta om den blomman. Den appen tycker jag är jättebra för att veta vad växterna heter. Bra att ladda ner. Jag skulle se vad det här var för blomma. Och då kom fluffen hit. Och skulle också lukta på blommorna. Hej gumman. Oj, vad skönt. Ska du ta de blommorna? Nej, du kan inte äta blommorna. Ha. Nej men, du kan inte lägga dig på blommorna. Hörru du, ge dig. Jag tror att det här heter en rysk blåstjärna. Och tydligen så får jag inte vara för intresserad av sådana blommor, för då kommer katten och ska äta upp dem. Jag vill inte äta Mattis blom. Nej, hörru du. Där är mina rabarber. De har vuxit jättemycket. Helt fantastiskt, bara på någon vecka. Jag håller på och krattar. Hej gumman. Ja. Hej tjejen. Ja, det här är i alla fall de första vårblommorna som kommer. Jag tänkte följa den här bäcken och se ifall det blir översvämning. Det brukar inte vara så här mycket vatten i den här bäcken. Jag ska följa den. Här fortsätter bäcken. Ganska intressant. Här har en bäver gnagt ett träd så att det har fallit rakt över bäcken. Ett ganska stort träd, en stor björk. Där framme har bävern också fällt träd. Om man följer bäcken så ser man att ju närmare älven man kommer, desto mer vatten är det. Och här har vi då en liten gångbro. Men om man tittar där så går man rakt ut i vattnet istället. Men de har stolpar så att bron reser sig i de här. Vi ska se ifall vi kan gå ända fram. Varje år blir det vatten här. Ni ser, bäcken är alldeles full med vatten. Och ska vi se, oj. Jag gick här med er för ett tag sedan. Och då kunde jag gå ända ner till stranden. Men det kan jag inte längre. Och så här blir det varje år. Men just nu är det gul varning. Därför att det har varit varmt ganska länge. Här brukar det ju inte vara vatten. Och inte här heller. Jag kan inte gå längre än hit. Jag brukar kunna gå dit.
Men nu är det för mycket vatten. Den här fotbollsplan brukar också vara helt full med vatten när vårsmältningen av isen är. Ganska fantastiskt. Älven svämmar över i alla breddar. Så där, nu har jag sett hur mycket älven har ökat. Jag brukar gå ner och titta varje år och vi får se ifall hela fotbollsplanen också blir full av vatten. Nu ska jag åka till Östersund. Det är Spring Meet i Östersund. Det kommer bli mycket bilar snart. Om ni gillar gamla bilar. På Spring Meet så ser vi väldigt många olika bilar. Det är tyvärr väldigt många som dricker alkohol i sina bilar också. Många gamla bilar är det. Det är väldigt hög musik. De flesta bilar har otroliga högtalaranläggningar. Men jag är tvungen att ta bort ljudet eftersom jag inte får spela någon annans musik. Så vad tycker ni om gamla bilar? Vad tycker ni om Spring Meet? Om bilträffar? Finns det sånt där ni bor? Gamla bilar som visar upp sig och kör runt i olika kavalkader. Det är flera kilometers kö ibland. I alla fall flera 100 meters kö. Det är en knasig upplevelse att gå på Spring Meet. Och det är väldigt mycket folk ute. Det sitter folk på kanterna till vägarna och tittar på alla bilar. Den där bilen, sportbilen, skulle jag vilja ha. Men den är ju lite modernare. Ja, det här är allt ifrån Spring Meet i Östersund. Nu är jag i Östersund och ni ser hur ljust det är. Kan ni gissa vad klockan är? Ja, klockan är 11. Så här ljust är det klockan 11 på kvällen i Sverige just nu. Men ju närmare vi kommer den 21 juni, desto ljusare blir det. Så nu säger jag godnatt och så ses vi live i morgon. Hej då!